Tack för ordet, herr ordförande. Ja, det är en bra och välbalanserad rapport som herr van der Kamp presenterar. Men det finns mer att tillägga, anser jag. Vi vet alla hur viktig en välfungerande transportsektor är för Europa och den inre marknaden. Därför är det viktigt att rapporten tittar också på de byråkratiska och administrativa bördorna. Vi önskar en mer tydlig linje när det gäller missbruket av cabotagereglerna. Vi tycker det är bra att man vill titta på konkurrenssituationen och subsidier inom flygsektorn. Vi kommer att lämna en hel del ändringsförslag just gällande de sociala aspekterna. För det är så här, när man lägger mer och mer regler och lagar ifrån EU, det ökar också fusket mer och mer. Då cabotageförordningen är så undermålig som den är. Och det verkar inte finnas någon vilja från parlamentet att förändra den. Allt fusk i transportsektorn, vill jag påstå, sker idag i skydd av den förordningen. Och den måste uppdateras till rådande förhållanden i verkligheten. Den sociala dumpingen som drivs av profithunger från stora speditörer gör att de seriösa åkerierna som vill ha en anständig betalning slås ut av oseriösa aktörer. Detta är ett dråpslag mot inte minst miljön, då de seriösa företagen köper de senaste modellerna av lastbilar med den högsta miljöklassningen och kör på miljöklassad diesel. Vi måste ha en väldigt tuff lagstiftning som effektivt stoppar de oseriösa aktörerna och sänder rätt signaler. Och jag hoppas att denna vitbok med inlägg från alla oss ledamöter kan bidra till att få en aning på den oredan som finns idag. Tack.